Tjena Joakim, har ni Joakim? Välkommen till Tändkok och koka lätt. Idag tänkte vi göra ugnsstekt falukorv. Jag ska slå till redigt, så vi ska göra två stycken sådana här. Till det har vi grädde i såsen, Johnny senap, rödlök, ost, tomater och även lite sparris ska jag testa. Och ketchup ska jag göra också. Vi ska ha, jag ska koka ut potatis och göra potatismos på det. Så häng ni på så får ni se hur det blir. La, la, la. Vi börjar med att sprätta korven. Det är bra annars med er. Ja, det är det. Ja. Det har inte blivit så mycket filmning där som vanligt. Jag jobbar som en idiot och det är lite tråkigt det där med att jag hade lovat Swedac att bjuda han på resan ut och på hotell. Men så har det ju varit så jäkla mycket. Bilen är inte redigt 100. Jag fick böter och det har gått mycket pengar och så det är... Ja, jag skäms för att jag har gått och velat så för Swedac, men Swedac, jag lovar att gottgöra det på något sätt. Vem vet, tänk om vi kan gå överraska dig med något. När jag gör sån här, så... nu gjorde jag fel, höll jag på sig. Nej, men nu tänkte jag skulle göra korvstrål, men ska jag inte. Jag brukar dela det, skivor i här så. Kaffe i dem, den goda osten där i. Det var en. Detta är så himla gott. Det är riktig husmanskost detta. Två. Så. Sen så vill jag inte att det ska fastna i plåten. Så vi häller med lite smör i det. La la la. Så något. Och så brukar jag bara sätta dem i här. Så. Åh, vad fan. Det gick jag då. Nu har jag inte dansat i några veckor så... kan jag se om det. Så vi lägger det så. Och sen är det bara präga i redan om man vill ha det. Nu ska vi köra mycket ost för jag älskar ost. Vi tar många bitar. Det är både räckande där. Blir det någon film? Blir det någon film? Jo ja. Kanske ska höja den lite där. Jag vet inte hur jag ser ut i huvudet. Så ja. Så brukar jag dela de här. Du. Skivor får man lättare att präga i då. Då ska de i där, detta hålet där. Ett litet meck. Men det blir fruktansvärt gott. Det är bara att präga på. Det behöver inte se snyggt ut, utan det är smaken som smakas. Det ska vara. Så det är bara att präga. Sen den osten som, om det har varit över, va? Så kan jag bara slänga det ur. Lägga det över, va? Det luktas i ugnen att jag gör snus. Gör man snus så blir det bus. Så vad ska det prägas in där? Ja, det blir mycket ost. Kan jag dela upp det där? Tänk, 11 veckor kvar att jobba så när det är fan om jag gör lov. Tiden går så jäkla fort. Var tog september månad vägen nu i oktober? Det går så fort, så fort, så fort. Så. Det blev en lite ost kvar där. Sen så ska vi ha lite tomat och detta här också. Och jag slänger mig bara i den här. Jag står inte och meckar med det där. Hade man ett större tomater så hade man kunnat lagt det i där också, men det blir en god sås utav hela det här. Tänk om han sjunger, han inte tomaterna? Nej, vi gör inte det.
vet, ju mer bakterier man får i sig, ju mer tål man. Så, vad är det? Purjolök kan vi skära fint. Jag har ut hela den här för det kommer bli smaskigt. Och man kan ha vanlig lök också, det glömde jag på kyla, tror jag. Jag tror inte jag har någon sån lök, alltså vi bara slänger. Jag kan präga i den. Präga i hålet. Så. Jag orkar inte präga. Det går om vi bara gör det så här. Det ska jag i magen nu. I magen. Jag har gått ner lite vikt. Ja, tågkokan kan. Så. Det är bra. Det är bra för magen med lite lög. Så. Sen ska jag gå och se att köttet är alldeles slöj då. Så det är bara att spruta. Och se glad ut. Mycket senat är gott. Det är bara att slänga på det över av oss. Så. Det blir fina grejer här. Så. Så där. Sen så har vi grädde utav satan. Tror jag inte grädde är det som bygger maten. Det är det som bygger. Och i och med att det är så här stort så där ska vara mycket sås. Så det blir 1,3 liter grädde på detta. Så. Och sen ska vi ha ketchup på det. Hallå Kenneth! Hallå ja. Välkommen in i programmet. Ja, tack så mycket. Ja. Hallå kameran. Så, det ser jag kanske. Ja, det är bra. Det ser jag kanske att jag tänkt ut detta. Ja, men det blir gott. Det blir fint. Du med här nu, du har jobbat med det som fan. Ja, du vet, vi måste ju ha mat. Du spelar ju mycket. Du har ju han har ju tagit upp alla sina grejer ut i tågkoken. Så han har egen nyckel. Så han får spela hur mycket han vill och sånt. Det enda jag kräver ibland det är att... Han sjunger en liten fin godnattsaga, eller godnattsång när jag ska sova. Ja, det har vi. Ställ den här ska bara se så inte jag har gjort allt detta onödan. Det har jag nog för... Shit i helvete. Så ska den nog vara, ja. Ja. Ni får ursäkta om ni har bara fått med halva tågkok. Jag är inte så snygg så det spelar ingen roll. Det snyggaste har jag aldrig. Ja. Yeah. Nej, vi är unga med detta. Face to face. Ja, det är klart, då går jag in och fortsätter streama. Nej, det känner du strax på att jävlar vad han är på ballarna. Nej! Ja, det var folk. Samma. Nej, ni glömde ju denna osten här. Den slänger vi bara in här. Vi huttar in det som tefötar. Så, det blir toppen här. Vad ska vi göra med denna här? Det är inget att spara. In med skit. In med löget. In med stavarna. Vi ska inte vara något som går till spillo här. Så in. Aj som fan! Där brände jag mig. Ajabaja. Aj så satan. Man får inte svära. Ajabaja. Så. Det var det. Det är svittigt att vara bagare höll jag på att säga. Men... Och vara kock. Nu kommer ett tråkigt moment. Ska skalas potatis. Men jag stänger av lite nu så får ni se när det är klart. Till alla som ser detta, alla barn och sånt, om ni inte gör det så... ni kan alltid hjälpa era föräldrar att skala potatis. Man kan använda olika tekniker. Jag har alltid skalaren bra med mig. Jag tycker det går snabbast. Vissa gör så här. Och sen är det också att... När du köper en sån här så den gången du, det sättet du gör det på, det är så den slits till. Jag tycker det här sättet är snabbast att göra det. Och potatis är ju väldigt god, det är en god rätt, eller vad man ska säga, tillrätt eller något sånt. Så hjälp gärna era föräldrar då. Skåla päror, pantofflor. Så, det var potatisen skalade. Nu ska de koka ut. Där jag har lagt i lite salt där i. Och sen får man ta en sån. Vad heter det?
Pinnen var inte pinnen, men ja, potatiskännare eller vad det heter. Och så, du ska stoppa i och ska den släppa potatisen. Då är de färdiga. Sen ska det mosas. Hej så länge. Tjo, tjo! Då börjar pärorna, de blir färdiga nu. Så nu har jag ingen sån jävla potatissticka, så jag kör med en kniv. Och de delar sig. De ramlar rätt av. Så den är perfekt där och... Ja, fixat till potatismos. Jag vet inte hur dessa är... Så fan vad varmt det var det. De är så bra. Så vi slänger väl hem på det till potatismos. Tömmer vattnet. Nu är det varmt så man får passa sig. Man får passa sig. Så. Tar vi nästa. Fram med röjdalappen. Röjdalappen. Riktigt. Det här kan bli riktigt nice. Så. Sen ska vi ha hela visp. Ska vi se. Den har vi. Tjej och leva. Så. Och sen ska vi ha den i kontakten. Så. Och vad har man då till detta? Jo, man slänger med lite mjölk och lite smör. Här kan jag slänga i. Först pussar jag dem så här. Nu ser vi. Så, ska vi se här. Först bara så här. Pressa dem. Det är gott med riktig hemmalagad mos. Så då man får plats med allt detta i här typ. Sen lite mjölk till detta. Man kan köra med låg hastighet. Det är ett jävla väsen jag tar. Sen ska det givetvis syras och peppas och sånt. Så jag slår till den här utan... Sen kommer jag lägga ut det på fat och sen ska vi bedöma hur många tokar och hur många kappar maten får. Så. Ja, som ni ser så har jag för lite kastrull. Jag svämmar över. Men det blir säkert bra då. Det är svårt att få smakerna. Fattar du så? Ska vi provsmåge? Måste mer salt och mer grejer. Lite mer mjölk. Mer smör. Man ska ha större kastruller. Det blir roligare TV! Nu får det vara färdigt där, för jag är hungrig. Så. Så blir Tokyokes hemmagjorda pärmos. Då ska vi ta fram den här och se hur detta har blivit. Oj, oj, oj. Ja, mat från Tiltkompanen. Den kan vi kasta. Och med lite för pojne.
Jo, ungstekt falukorv, mums. Så här blev resultatet av ungstekt falukorv och potatismos. Nu ska vi se om det går att äta. Vet du, jag får bedöma själv först och så får Kevin bedöma. Då har vi mosen. Helt klart mycket bättre än pulvermos. Hej hej. Det är lite små knallor i. Det gillar jag. Det är gott med knallor, vad tar du Kevin? Vi gör mosen på potatis, ja. Det är goda på pulvermos. Helt klart godkänt detta. Du har riktigt bra flickvänner som gör mat och sånt. För det är egentligen jag som ska göra maten när du kommer hem från jobbet. Det är sant. Det är en sak vi vill gå ut, måste jag och Kevin. Det är så att vi gör lite tillsammans. Så är det. Så är det. Så är det. Ni... Så här tjejer alltid ska bygga dem, tyvärr. Ni får ta det precis som ni vill, men så är det bara, tyvärr. Tyst på dig, Karin. Skönt med älskling. Har du nybäddat? Ja, det är rätt så bra. Vad vill du ha att dricka? Jag tar nog ett glas mjölk till dig, älskling. Ett glas mjölk? Ja. Du får själv krydda om du inte är nöjd med det. Ja, men det finns det. Varför gör du så, va? Det är lilla gris. Den här lyfter inte bredvid dig. Vill du blösa till mig? Ja, ah, du smälter. Gay? Gay? Nej. Givetvis så är vi inget på... Nej, vi skojar det. Bara på nätterna. Så har jag jävla tur när jag jobbar natt varannan vecka. Jag har torkat med den annars. Jävla hingst. Oh. Gott. Då kommer bedömningen då. Fem kappar. Fem tokar. Fortsätt följ min kanal. Sprid den vidare. Även Kenny Karp. Det har varit lite dåligt med hans kanal nu. Han håller på att köra mycket streaming och så. Så ni får gärna in och kolla på det också. Fortsätt att följ. Ha det bäst! Tjingling!